Hej, hej! Välkomna till första avsnittet av vad som kallas för GSFE lärartips. Jag heter Jonas Beckelin och inom det här då som heter GEG Sweden, som är Google Educator Group Sweden, då har jag rollen som Inspire Captain. Och Isabel, vem är du? Jag heter Isabel González Miranda och jag är Learner Captain inom GEG Sweden. Och vi har skapat dessa segment för att vi såg att vi hade inte riktigt pratat med er pedagoger. Och därför det här lärartips kommer att vara 15 minuter. För att vi vet att ni har väldigt mycket att göra. Ni är både pedagoger, lärare, coacher, psykologer, kurator, administratörer. Ni är allt i er tid i skolan. Så därför vill vi ha 15 minuter vad vi ger praktiska, inspirationsfyllda tips. Så varje 15 i månaden kommer vi träffas 15 minuter. 5 minuter vad vi pratar om det senaste nytt, 5 minuter reportage och 5 minuter goda praktiska tips angående Google-världen. Precis. Jag tänker ofta det att det är så lätt att man får höra massor med saker, men ibland måste man se det rent praktiskt framför sig på skärmen och kunna spela tillbaka och titta igen och se att nu har jag förstått det här. Precis. Och i denna veckan kommer vi ha bara 5 minuter reportage angående designtänkande eller design thinking. Och vi kommer att prata lite grann om din projekt, eller hur Jonas? Jo, det är också det att när vi gör ett reportage så är det ju tänkt att vi lyfter någonting, men vi tar också försöker hitta någon koppling till en verksamhet som pågår. Så att just i mitt fall så är det mitt innovator-projekt som ett exempel på när jag använder mig av design thinking för att komma vidare i projektet, för jag säger det, man är ju aldrig i mål, utan det är precis som i skolan, man ständigt förbättrar någonting. Så det är vårt reportage nästa, eller under den här gången helt enkelt. Och vi vill jättegärna komma ut till er för att ni gör fantastiska saker i er klassrum. Så bjud in oss, vi kan gå där personligen om ni är i Stockholm eller Malmö, men annars kan vi bara sitta oss ner och göra som vi gör nu via Google Hangouts och diskutera det tillsammans. Och så de 5 sista minuterna kommer alltid vara praktiska tips, konkreta tips angående saker och ting. Och denna gången kommer vi prata om Transformation Center. Kan du berätta lite om det, Jonas? Jo, då är det just det att när man kommer dit första gången så kommer man se att det är på engelska, det är massor med olika sökfält, rutor, det finns något som heter Transformation Framework som man bara blir rädd när man ser det. Men det är det som är tanken, att nu bara 5 minuter orienterar runt sig. Hur använder man det på bästa sätt för att hitta resurser? Och sen så finns det även en uppmaning där som säger share your idea. Och det är ju det, att sprida bra idéer. Och jag har träffat många kollegor ute i skolorna som säger det, att när allt är på engelska så blir det ganska svårt att använda i sin egen undervisning. Och då har jag pratat med de som är bakom den här Transformation Center. De har sagt att så länge inledningen och beskrivningen finns på engelska, så kan den resurs den pekar på vara på svenska. Så att har vi en webbsida som är på svenska så är det helt okej att lägga upp den. Är det att man har elevinstruktioner och saker och ting som är på svenska, då lägger man till de filerna. Så att det ska göra det lite lättare, och tanken är att komma igång med så att ni känner er bekväma med att använda det här. För att här i Sverige vi ligger väldigt långt framme med digitalisering i skolan, och det är synd att vi inte delar med oss utanför Sverige och våra egna klassrummar. Så var inte rädda att dela med er, även om det är på svenska. Och jag vet att många, samma som vi gör, vi översätter från engelska till svenska. De kommer att göra det från svenska till sina egna språk. Det är bara liksom att vara där och visa vad vi kan här. Men idag vi ska prata om design thinking och design tänkande, som är någonting vi kan använda i varje situation i skolan eller också i privata världen. Ska vi prata lite mer om det? Vad säger du, Jonas? Ja, låt oss gå in till reportaget. Välkomna till vår första reportage. Idag ska vi prata om designtänkande, eller som det heter på engelska, design thinking. Vi ska först gå igenom de 5 olika steg inom designtänkande innan vi hör lite mer om Jonas innovationsprojekt. Designtänkande är uppdelat i 3 fokusarea. Det första är vi fokuserar på användare,
Sen tänker vi stort och sen bör vi skapa våra prototyper. Första området delas upp i två fas. Första fasen kallas för empati. Du måste kunna förstå och dela känslor hos en annan innan du ens försöker lösa problemet. Det är lätt att gissa sig fram till hur användaren känner sig inför en problem. Tyvärr att gissa sig fram till en lösning kommer mena bara extra arbete för dig. För att kunna lösa problemet måste du förstå problemet från användarens perspektiv. Och för att kunna göra detta måste du intervjua dem och lyssna på deras problem från deras perspektiv. Efter du har genomfört djupintervjuer med dina användare har du nu en bra grund att tänka på utmaningar ur användarens perspektiv. Nu har du förhoppningsvis en bättre förståelse på vad egentligen användare behöver och vilka behov som finns för att lösa problemet. Data har ingen mening om du inte pratar igenom det och syntetiserar det, vilket är nästa steg som vi kallas för how might we, eller hur skulle vi. Detta kallas för det definitionsstadiet. Du måste fråga dig hur skulle kunna du lösa en problem. Till exempel en bra hur skulle vi. Frågan är hur kan vi göra träning roligare? När du har förstått både dina användare och problemet och har begränsat frågeställningar med hur skulle vi frågeställningar är det dags för brainstorming. Det är viktigt att inte hoppa fram till brainstormingsteget utan att ha tagit fram dessa frågeställningar. De kommer att vara till stort hjälp för oss i brainstormingstadiet. Tänk stort, tänk små, men sikta att ha minst 10 möjliga svar till hur skulle vi frågeställningar som vi hade för. Efter vår brainstorming kommer vi ha massor av idéer. Så nu är det dags att avgöra vilken av dem som är värt att fortsätta med. Och för att göra detta måste vi prova fram dem. Och därför börjar vi nu bygga våra prototyper. Varför är det så viktigt med detta stadium? Prototypeffekten handlar om att misslyckas snabbt. Att du ska lära dig av dina misslyckanden och försöka något annat igen. Mycket enkelt säger man att det är flera idéer du försöker och det är flera misslyckanden du upplever, desto flera framgångar kommer du att ha. Om du försöker färre idéer och misslyckas mindre får du färre framgångar. På lång sikt är detta till hjälp eftersom du genom att misslyckas mer och snabbt lär dig från dina idéer och dina misslyckades kommer du inte behöva investera så mycket pengar på dina prototyper. Så, vad är moralen av historien? Prototypa så mycket som möjligt. Försök bara prova nya saker. Prata inte för mycket om lösningar. Fokusera på vad du bygger. Nu har du massor av prototyper, men hur kan du veta vilka prototyper är lyckats och vilka har misslyckats? Jo, det gör du via testning och detta är det sista steget i designtänkande. Det är en väldigt viktig steg eftersom det är här vi testar våra idéer med våra användare och ändrar våra prototyper baserat på deras feedback. En prototyp görs om och om igen baserat på våra användares feedback. Vi har nu jobbat igenom de 5 olika steg inom designtänkande, men nu ska vi lära oss hur Jonas använder sig av designtänkande i sitt innovationsprojekt. Så, ni har nu fått information om designprocessen och jag tänkte ta mitt exempel från mitt projekt under Innovator Academy. Min utmaning det var att använda en Chromebook i klassrummet för att låta eleverna göra egna mätningar utifrån verklighetsbaserade scenarier. Och de skulle dessutom arbeta ämnesövergripande. När jag gjorde intervjuerna då visade det sig att flera av kollegorna och skolledarna de tyckte att den praktiska försök det är någonting som bryter långa teoripass och det gör det dessutom lättare för eleverna att förstå genom att diskutera ett resultat med varandra. Problemen vi kunde se det var att det ofta är svårt att ta fram klassrumförsök som passar till kursen och sen så att de här scenarierna är ganska bra om det finns någon
person som är gästföreläsare eller ute i samhället som kan beskriva ett verkligt problem som eleverna kan sätta sig in i. Slutligen så blev det en vision om att vi skulle skapa en webbsida där det finns då resurser förslag på experiment från olika lärare och pedagoger beroende på åldersgrupp och olika ämnen. Och sen så var det även en målsättning att kunna skapa 10 stycken maker kit för att kunna låna ut dem för de som vill komma igång med science, Google Science Journal och det här som heter då mikrokontroller med sensorer. Om vi då tittar här så kan ni se att det här är då ett exempel på hur ett sånt kit kunde se ut och ni ser ju det här med Maker-idén att bygga med sugrör och muggar för att man ska testa och se att kan propellen byggas på olika sätt för att ge olika effekt och så vidare. Så att idén är alltså att eleverna ska kunna kreativt skapa och ompröva sina idéer. Och det här hänger ju ihop då med att Skolverket har ju en, vad ska man säga, syn på att vi ska se samhällsfrågor med naturvetenskapligt innehåll som ett sätt att både väcka tankegångar och få in det här med demokratiseringsprocessen. Men då så ser ni just det här att det är väldigt mycket att förmågan att göra systematiska undersökningar. Och det jag tyckte var spännande det var då att även PISA har då börjat titta på det här som heter science literacy och det är att naturvetenskap kan man översätta det till. Och då ser vi det att nivå 1 så är det att eleverna faktiskt kan dra slutsatser från enkla undersökningar och sen så nivå 4 då börjar man komma upp att man kan faktiskt kommunicera de här slutsatserna och se dem utifrån att det i ett sammanhang passar bra men i ett annat kanske inte passar bra. Och sen så då den högsta nivån som PISA då har tagit fram så är det till och med att börja se vad är det för resonemang jag har för att det här, hur har jag använt den data jag samlat in för att underbygga mina slutsatser och sen så just det här att man sen kan ta och tillämpa de här kunskaperna i nya sammanhang, det vill säga hypotetiskt tänka om det här skulle se ett scenario på det här sättet, då tror jag det här skulle hända och det är även en slags problemlösningsförmåga. Så att där ser ni lite grann om hur det här med designprocessen handlar väldigt mycket om att hitta en idé och den här utmaningen som man ser i klassrummet så är det att ut och prata, intervjua med kollegor, de som berörs av den här utmaningen och sen så skapa en tydlig vision som man sen kan kommunicera och skapa projektet utifrån. Nu ska vi avsluta med att ha en liten demonstration av hur man kan använda sig av den här sidan som heter Google for Education Transformation Center. Och första gången när man kommer in här så ser vi att det finns ett slags resursbibliotek. Och det här resursbiblioteket är uppbyggt så att man kan sortera på olika kategorier. Och för att förstå de här kategorierna så kan vi börja med den här fliken som heter framework. Och i framework så ser ni här på översikten att för att få till en förändring i skolan så pratar man ju mycket om det här med att det är en organisation som behöver tillsammans ha en gemensam vision. Och sen går man vidare och säger så här att man behöver också skapa en kultur för förändring där det tillåts att testa saker och ting och misslyckas. Sen krävs det självklart teknologi för att kunna genomföra förändringar som framförallt om det har med digitalisering att göra. Och sen så handlar det om att det ska finnas tillräckligt med resurser så att man har sett till att det finns tillräckligt med resurser för att kunna genomföra förändringen. Då är det pengar oftast. Och sen så är det ju det här att genom att få flera
engagerade, som att involvera föräldrar, att ha med olika företag eller organisationer i samhället, så är det också ett väldigt bra sätt att få till en förändring som alltså inte bara handlar om läraren i sitt klassrum, utan det växer till hela skolan, det växer till hela samhället. Och likadant så är det ju så att genom att utveckla hur vi lär, så finns det metoder och metodik, och så finns det ju även då kompetensutveckling. Så när vi ser de här olika delarna, då kan man gå in i det här då, som på hemma eller hemsidan heter olika element. Och då känner ni igen, här finns de olika elementen. Och jag har framförallt hållit på med den här som heter förändring av skolkulturer. Och när man gör det, så kommer sen, det finns olika sorters såna här, och till exempel så kan det vara det här som kommer från Innovator-programmet. Och sen så här så kommer då ännu en ytterligare underkategori. Nu ska jag säga det att hittills så är det ganska få resurser som har godkänts att lägga upp här, för de granskas allihopa. Så därför så filtrerar man på väldigt lite, så blir få saker att hitta. Men tillbaka här nu. Så nu provar jag istället att skriva här nu Wonder. För det börjar Wonder Woman, så får vi se om det dyker upp. Och nu är jag alltså inloggad, och nu när jag är inloggad så kan jag alltså antingen här eller i den startsidan vi hade klicka på den här. Och då har den alltså delats till mitt arkiv, och arkivet kommer åt under My Resources. Så att det är ett bra sätt att komma tillbaka till den. Och likaså om jag vill ta bort mig själv med alla mina bilder och resurser, så kan man alltså ha rätten att bli bortglömd inom det här GDPR. Jag tror ni är med så här långt, och vi ska bara kort säga här nu att det finns andra menyer som heter här hur man kan ansluta, och då ser ni att man kan hitta andra skolor, man kan se kommande events, man kan se de som håller kurser och träningar, och sen så här ser vi även där vi befinner oss nu med Google Educator Group som är GEG Sweden. Och jag ska igen säga, klickar ni på de här kommer ni se att det fortfarande är ganska mycket under uppbyggnad. Innovator Project har fått en egen sån här, för att tanken är att när man deltar i det här Innovator Academy, så är det ju för att driva förändring. Så att därför så läggs de upp på Education Transformation Center för att fler ska kunna ta del av det. Och sen finns det även ett initiativ utav Google som handlar om att lyfta utbildning i områden som kanske inte har resurser, eller för elever som behöver speciella anpassningar. Så att den har en egen kategori här, och bland annat den här som är Dynamic Learning Project, det ska vi titta på i ett senare avsnitt. Avslutningsvis nu så har vi det här som heter Share Your Idea, och jag klickade på den redan innan. Och då kommer ni in till det här formuläret där de olika kategorierna är beskrivna, och ni fyller i det här, och sen så är det här som är lite speciellt, att jag tog min e-postadress där, men sen så är det så att man gärna kopplar till vilken skola är det vi jobbar till, och den här resursen jag har, den är nu knuten till föreningen Edcamp. Men när det här sen är inskickat och man har gjort sin beskrivning här, då kommer de titta igenom det, och så kommer de skicka ett godkännande till e-posten för att man ska då skicka med resurser och beskriva den lite mer detaljerat.